jobba. Vänster, vänster. Höger, höger. Oli, oli, go, go. Nej, jag börjar backa. Nej, jag börjar lagga jättemycket. Jag är rätt pissad. Jag laggar ner. Jag kan inte landa, jag laggade ner. Tabben nu. Oj, jag laggar fucking. Så, nu går vi inte och kia någon först. Vi har lootat hela P1, snälla. Shut the fuck up. Vill inte jag så? Vi kan ju få oss vinna. Jag ger upp om det där nu. Vad sa du? Om du dör nu så då vet jag inte så jag ska göra. Alltså. Jag vet inte vad jag ska göra. Det går ju jag har inga lutar så jag kan inte bara gå och kia för så där. Det kan inte jag. Så vill du göra det? Knock. Back. De hade 3000 pengar. Du kan gå och kia vilka du vill, bara du inte dör. Eller inte. Ja, jag ska gå. Fåta på det. Döda. Snyggt. 3400 pengar hade jag inte. Oh, jag är död. Så, jag överlever. Komma nu och... Jag är död! Ja, det är därför jag kanske inte ska gå hit. Man. Va? Jag kommer. Vad ska jag göra? Kommer de? Döda dem. Jag gör det. Jag tar med det som inte har varit här. Det är barrels. Fan vad dålig. 50 får dem eller fucka? Jag pissar och sen kan vi gå upp på dem här. Ska vi gå upp på berget bara? Ska jag hoppa upp på berget bara? Jag tror de är där men jag försökte. Jag tror... Jaha, kom, jag jumpar nu. Jag kommer. 118. Kompist, död. Kompist, 90. 120. 150. Han simmar bara i vattnet så vi kan nog döda honom. Vart simmar han? Alltså, oh my. Han är long gone. Ja. Jag rivitar, Det här, här. Ska vi kira? De drar hitåt. Varför skjuter du då? Varför? Eller varför inte? Åh, jag är bra. Jag kör med abbor här nu. Trust. Ja, men vi kvala. Vi får ju skinnet. Just nu. Bro, really, really, really things. Du tror inte. Det är lock in. Det är lock in. Lock in, bro. Hallå, på mig. Ja. Chilla, chilla. 30. Knock. Fan, på mig. Var så där stark. Jag hade bara två på och ingenting annat. Men... Och så dör de så. Jag har fissat, det är lugnt. Jag kollar när jag läser Starfighter också. Använd den här om du är Starfighter. Fuck no. Kom nu. Kom så kom se. Nej. Det här gillar jag inte. Think I never did. Nej, snälla. Ta mina splashes nu. Take him out, splash. Chilla. Oh shit.
Varför gör vi det här? Varför fucking gör vi det här när vi kan få det här? Jag får panik. 64. Jag drar. Ja, det är jag drar också. I'm leaving you alone, motherfucker. Ja, varför kliar vi dem? Alltså, på riktigt. Nej, nej. Man kliar inte dem där, man gör inte det. De kommer efter mig. Skjut dem bara lite, kanske. Jag drar bara, drar bara, jag dör. Dra bara. Päden, dra. Är du död, alltså? No! Fan, vad bra. Fan, vad bra. Varför kia vi dem när vi kan få fucking skinner? Vi kan få skinner. Vi kan få det här skinnet och sen så kia vi dem. Varför? Vi vill ju dö. Varför kia vi? Vi kan kia vilka som helst, men vi väljer att kia det bästa laget. Fan vad dåliga att vi inte ser kuppen. Vi väljer att kia det bästa laget i lobbyn, gör vi. När vi kan kia vilka som helst, gör vi det. Vi kia Raft. Du bara lämnar. När vi kan få skinnet. När vi kan få skinnet också. När vi kan få skinnet också. Ja, men... Abborren sitter och skriker. Nej, jag blir sur på dig. Men om jag inte vill då? Sande, det där är det dummaste vi har gjort, jag säger bara. Jag laggar. Vi kan kia Raft med det här länet. Kör du med Vilma? Okej, kör du. Nej, jag skojar inte därför. Vad är det? Det var du som bara joina och lämna. Ja, fuck you. Men kan du ta och hämta Vipil och ta mitt kort? Det är slut på stället att åka direkt där. Där är Key-lobby, där är Key-lobby. Vi lockar in, det är Key-lobby. Håll Key i denna lobby. Då hämtar Vipil och ta mitt kort, bra. Köp ett till med, du kan köpa ett till med. Köp ett till med. Det splashes där, splashes. Då tar de och sen tar mitt kort. Och tar Dashet sen. Och sen Dashet till mitt kort. Kan vi snälla inte kia en medalj nu sen om vi överlever? Nej, vi måste. Vi kan kia vilka som helst i hela lobbyn och få kills. Vi måste inte kia Raph-medaljen, en av de bästa personerna i lobbyn. Det måste vi inte kia. Då måste vi inte kia dem. Vi tar den här boken kanske. Varför säger du att vi måste göra det? Du måste ju fan göra. Vi kan ju få mer kills om vi får den, men det är inte värt att gå och försöka få den. Om det är värt det. People don't believe. Ja, det kanske har varit värt om du inte körde med mig, men... Nu kör du med mig och då kommer vi inte kunna döda en Raph-medalj i Hajilon. Jo. Och det här fucking botlån. Nej, det är plats 3600 så här i 2 timmar in i tournamenten. Det är nog inte botlån. Gå för bunken. Vi måste gå för den. Men det är inte den öppen. Du kan ta det. Ja, men jag vill att du ska följa med mig så att du kan jobba där. Jag kan flash. Hitta bandage. Du kan bara äta på vatten. Då kan jag få lite bandage. Kunde jag få det även av? Nej, fuck you. Jag håller bubbles. Lila striker A. Kan jag få tjockt i hans skott? Nej, du blir äldre. Kan jag få tjockt i hans skott, tack. Så, nu kan vi få. Det är exakt det vi inte gör. Har du... Jag ser shambles. Har du fisk? Nej, det har jag inte. Oh my lord, nu. Okej, så nu drar vi den. Alltså. Ja, men vi kiar inte någon förrän... Vi gör inte det nu, vi gör det sen.
inte. Ja, men vi gör det tillsammans. Tillsammans. Nej. Okej. Okay. Det gör vi fan. Nu säljer du inte mitt fucking skin här. Nu gör det. Don't fucking sell my skin. This is my skin, not yours. Du kan testa mig, man. Det är my skin. Du har ingen fisk. Jag har det fucking skin. You gotta believe yourself, you know what I mean? Yeah, I'm doing that, but you're not. Yeah, okay. Sure, no. Oh, man. You know why the wind spells so bad? That's because I bought a glider, it must be there. What did you say? Yeah, the wind spells so bad that I bought a glider. Shit. And it's always nice to pull up on something. Ska jag ta night ringen på dem? Ja. Du vill inte pusha dem på dem. Jag har en PC jag kan spela på. Ja, jag killar. Oh my god, jag är död. Hela. Jag har ringen. Här. Han drar in i zonen här. Jag har bara white. Där, kom. 30. Jag tar honom. Dra bort utav helvete. Kom, vi tar den här. Det är säkert freebooten. Ja, där. Det var 50 av skott. 1, 2, 3. 56, 100 och... Ja, det var rebooten, han har ingenting. Nej, medaljen kommer. Men det är shit. Ja, årskott, du behöver ge mig årskott. Ja, jag tar med, jag poppar ett med och sen tar jag bandagen. Ja, här är bandagen. Nej, men ta medaljen, jag vill inte fighta. Årskott, årskott. Här, ta. Sen kliar vi in folk. Jag har inte medaljen. Jag kommer. Det är bra. Va, alltså, okej. Okay. Bara förlätt mig så gör jag ingenting, okej? Okay? Okej. Om de fightar, jag hade gjort dem. Jag har fucking aim pace. Så vi kan döda dem. Tar du mina meds? Eller, nej, det var... Har du fiss? Ja. Jag fissar. Fissar inget. Så. De går. Ska du gå på ilan? Nej, inte än. Ja. Oh my god! Alltså! Nej, jag vill backa. Kom ner här. Det är folk här. Ja. Oh my god. Jag måste hoppa riften. Jag hoppar riften, så nu drar vi in. Jag hoppar. Ja, jag kommer. Så kan vi ta flaggan? Kan vi ta flaggan snabbt? Lägg hit dem under, de är under. 100 på han. Ja. Det är en till grabbar. Vänta, en sitter där inne, jag ökar. Jag behöver hjälp. Ja, jag är här. Bunkra. Hoppa där. Jag har tre med, så jag bara står och håller honom. Få honom. Jag ska bara hylla. Gatta, take that deep for break. Kom nu av mig. Jag måste verkligen switcha någonting från mina med. Åh, vart gott nu. Ja, han som vi dödade sen. Folk kommer. Titta. Jag tar flaggan. Det är han som vill ha. Han sa klart. Han tog korten från. Nej, han fick korten. Det är medskerofis. Håll flashes. Nej, jag kan hålla. Alltså, jag har tre med, så poppa den med. Ska jag poppa den med det? Poppa med det. Ja, jag gör det. Sen håller jag bandage. Så ta splashes. Jag fixar drama snabbt och sen drar vi med paddan.
Så skynda, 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 skynda. Fisk. Så locka in. Du får slänga bunker, släng bara bunker. Gå vänster, vi fighter inte medaljen. Du får slänga bunker om vi inte hittar ett bra skott. Kan vi landa typ här och slänga en bunker du? Nej, det är bra. Kom in. Jag vill inte fighter medaljen. Nej, det ska vi. Där är kids. Var ska vi? Kom så långt ner. Ja, men kan vi. Kolla busken för. Medaljen kommer. Vi drar den tjej från oss. Dra. Jag drar. 52 på medalj. Ja, jag drar. Crack 100! Oh my god! 250 på medalj! Nice. Jag blir också tagit 100 men... 250 eller en 200. Ja, men jag vill inte fighta dem. Ja, men det, har du heals? Ja, jag har heals. Jag har fiss och sen är ett med på meds. Okay, yeah, du måste fissa lite. Ska vi dra sen? Hur många med har du? Jag två. Vad sa du? Säg stopp. Stopp. När medaljen kommer. Jag vill inte fighta dem. Jag vill inte. Så fort vill du marka det, spring bak. Jag håller fisk redo. Och sen är jag babbel. Nej, varför håller du fisk? Får du babbel? Fuck ja, men jag fissar så jag blir snabbare att dra ifrån. Nej. Om vi hoppar så går det ju fan snabbare. Vi sätter en bunker. Kom. Har du bunkers? Nej, jag har bubbles. Det är jättestarkt. Ska inte ta sönder röd padet? Nej, får inte fighta bakom oss. Kom. Han såg oss. Jag vill ta sönder röd trädet. 150! Vart? Här! Okay. Inbottan. Okej, vi kan skjuta sönder den där bunken. Men kan vi skjuta sönder röd trädet? Folk! Man kan ju inte se något. Fan, den är inne. Snälla, kan jag skjuta sönder röd trädet? Jaja, skjuta. Ja, bror. Akta, folk kommer komma upp bakom oss nu. Nej. De sitter. Healen splash, eller ska heala fisk? Nej, det är lugnt. Jag är bara rädd att folk kommer upp bakom mig. Jag har jättemycket skott, jag kan skjuta den där bunken. Nej. Jag har skjutit den. 1, 2, 3. Nej. Jag får bara min overshield, jag tar bort. Pika inte mycket. Jag breakar väggen. Ja, men jag vill inte göra något dumt. Jag vill inte göra sånt tio och så. Nej, det är lugnt. Jag är inget dumt, va? Jag sitter i, jag vågar inte göra någonting. Va? Du har inga splash eller? Du ska ha splash upp. 2 stycken. Okej. Okay. Jag sitter bakom, skiter de va? Ska jag väggen? Skit dem. Ett till team bakom oss. Ja. Yep. De kommer griefa dem. Nej, de sitter i busken, vad kan jag? Han är uppe, långt uppe i luften! Nej. Ja. Ja, de där nere, kolla mot dem. Kan vi gå höger nu eller ska vi inte gå höger nu? Ska fissa. Kom. Kan vi inte gå upp dit? Nej, det kan vi inte göra. För fan inte. Hur många bunkrar? Jag tror fan för oss. Fissa. Fissa. Vad ska vi göra? Upp här. Chilla, kom. Fiss. Jag fissar. Alltså, abborren! Fiss. Så ska vi. Hur många bunkrar har du? 2. Okej. Okay. Här, kom. Jag kommer. Chilla. Jag kommer. Chilla. Sitt på den sidan. Folk kommer rotet in här bakom. Vi kan bli beamade då. Är det extra? Nej, men det är en... Frågor som jag behöver. Men sitt inte på den där sidan om folk rotet in här borta, kanske. Kom. Jag kommer. Men du bunkrar. Vad gör du med bunkrar? Bunkrar. Så. Så
Ska jag ha bubbles redan folk hoppar oss? Ja, nej, shotgun. Okej. Okay. Akta folk är så kanske vi måste se. Kom, kom. Vänta, här borta, här borta. Kom. Jag kommer. Jag har du. Kom här. Där inne. Vi kan ju bara sitta på den här toppen. Det splashes, vi borde. Ja, hallå. De sitter ju här, de sitter ju här. Ett, två, tre. Nej, nej. Jag kommer. What? Bra, vi stack. Döda dem. Vart är finish? Nej, nej. Det vet jag inte. Skit i det. Kom. Ta allt. Jag splashar. Good fight, good fight, good fight. Så kan vi sitta på fight där. Fick tre bunkers. Jag kommer på fight, kommer på fight. Vi kan sitta på fight, släng en bunker på fight där. Där inne är den stora grejen. Kom där, jag slänger bunker här, släng en bunker här, jag lovar. Har du fått finish? Nej, men... Skit då. Släng en bunker här, släng en bunker. Skjuta, dö. Nice, här är en kille, han släng en bunker. Släng en bunker, släng en bunker. Jag har kört sönder oss. Han har tagit. Ja, men ska vi inte slänga en bunker här? Så vi ser, vi har jättemånga bunkrar. Det är lugnt, jag fissar mig bara tidigare lite. Kom, här. Abborren, fucking kom. Dubbelspray, 1, 2, 3. 140. Akta. Jag fissar lite. Vänta, han är fri där borta. Nej, det är säkert cheaters. Jag tror det är cheaters, akta. 60, akta. Nej. Akta. Kom. Dubbelspray. Akta. Han är stark. Okay. Vänta, under oss. Kom här. Nej, jag vet inte. Först bakom oss, kom. Ja. Han är. Uppe. Inne borta. Vi pullar. Vänta, vi kan gå upp där borta. Lyssna på mig. Lyssna på dig, shockwaves. Har du shockwaves? Vi kan gå upp där borta. Kom. Har du shockwaves? Vänta. Så kan du bara säga ja? Har du shockwaves? Ja, kolla vi. Lyssna. Vi måste titta dit. Oh, nej, men god. Kan du splasha? Ja, jag har splittat min splash för 100 feet. Kan du se mig, Mark? Vi kan gå dit och slänga bunker. Ja, men fokusera på... Vad ska vi göra nu? Ge mig shockwave. Vadå? Ge mig shockwave. Nej, vi kör så här. Ja, det kommer... Vänta, fissa. Kom. Spray. Kör bara. Här. Kom då. Kom. Japp. Jag är uppe. Nice. Jag poppar med. Har du med? Jag är med till dig. Chilla mig. Du har inte stormen. Chilla, jag är med till dig. Ta. Men jag kan inte droppa nu. Ta. Vänta, jag healar. Vänta, jag går hit. Gå hit. Du måste fragga nu. Fragga. Vänta, kom här. Sitt här. Ja. Fragga. Jag kan bli bubbles. Jag dör. Bort med den här bubbles. One. Så ja!